Ursprung i Mellanöstern och Afrika är särskilt utsatta för diskriminering och trakasserier i arbetslivet. Det visar en ny rapport av forskare från Lunds universitet. Även personer med annan religion än kristendom, framförallt muslimer, rapporterade oftare om socialt utanförskap och större utsatthet för trakasserier på jobbet. De allra högsta nivåerna av arbetsrelaterade krav och minst stöd från ledning och arbetskamrater upplevde kvinnor med bakgrund i Afrika och Mellanöstern. Studien som bland annat baseras på nästan 2 900 enkäter gjordes på uppdrag av regeringen och Myndigheten för arbetsmiljökunskap. Stefan Norberg för Vetenskapsradion